Därför flyttade Niklas Wahlgren till Spanien, lämnade allt, tvekade inte. Niklas Wahlgren har bytt land. Nu talar han ut om anledningen bakom den plötsliga flytten från Sverige till Spanien. Niklas Wahlgren, 58, har under åren haft en del varierande jobb. Vi har sett honom som både skådespelare, artist och PT, och så har han även varit radiopratare i Rix FM och NRI. Men nu är det något helt annat på Niklas agenda. Han har blivit restaurangchef i Spanien. En dröm som går i uppfyllelse, skrev Niklas när han gick ut med nyheten om att restaurangen öppnat. Niklas Wahlgrens ord till mamma Kristina Schollin, avslöjandet om sitt nya liv. Därför flyttade Niklas Wahlgren till Spanien, sanningen bakom. Nu har Niklas skrivit ett långt inlägg, tillsammans med sin medierundare Cesar, om hur det känns att ha öppnat restaurangen. Det är nu 18 år sedan som Niklas träffade Cesar på hans libanesiska restaurang i Sverige när han gick dit för att äta riktigt god vällagad äkta libanesisk mat. De blev snabbt goda vänner, som även inkluderar hela Cesars stora familj, och har träffats regelbundet sedan dess varje vecka på Cesars olika restauranger. Niklas har i alla år försökt få Cesars att berätta om receptet till sina olika marinader, och Cesars svar har alltid varit densamma: när vi öppnar en restaurang tillsammans så ska jag visa dig. Han fortsätter med att förklara hur det kom sig att han tog sitt pick och pack och flyttade från Sverige till Spanien. Drömmen om att driva en restaurang ihop har funnits i många år. Otaliga kvällar har det planerats och skissats tillsammans med Cesars familj om framtiden. Så plötsligt nu i slutet av förra året så dök möjligheten upp på den spanska solkusten och i det vackra Nerja på Burjana Beach. Varken Niklas eller Cesar, inkfamilj, tvekade inte en sekund på att byta livet i det kalla Sverige till något helt nytt i värmen. Sagt och gjort, och resten är historia. Namnet på restaurangen blev Lemonata Stove Lebanon. Namnet lemon i sig syftar på de syrliga och andra härliga smaker som det libanesiska köket bjuder på. Vi hoppas ni alla ska älska det lika mycket som vi gör.